Oj, centralt känns det som. Stockholm, viben är ju Stockholm på en gång. Men var i Stockholm? Det är frågan. Det här borde jag kunna hitta för att jag, om det är någon som kan Stockholm så är det fan jag. Okej, vad har vi här då? Vi har någon liten... Okej, jag känner igen det direkt. Ska se lite här. Jag vill gissa innan jag ens... Så vi är ju i Stockholm, det ser man direkt. Jag tror vi är på den här sidan för att vi har de där grejerna. Typ Västberga känns det som. För det här, jag vet att det går sådana där. Undrar om vi inte är typ här. Frågan är, vad skulle kunna vara fint här? Hökarängen? Nej, Hägersten. Midsommarkransen. Liksom Hägersten, det känns inte jättefint. Mälarhöjden, även fast det står Malarhöjden. Jag tror att Midsommarkransen är the safe bet. Så att vi är ju någonstans, var är Midsommarkransen? Här är ju Midsommarkransen station. Så typ här kanske. Jag tror jag åkt ner hit. För övrigt har jag varit på Circle K här, om ni undrar. Tillbaka till start då. Ska vi se om vi kan se någon gat. Vänta lite nu. Är det här uppe Coop ligger? Haha, jag vet vad vi är. Okej, okay, då var det betydligt mycket lättare än vad jag trodde. Okej, okay, vi är ju typ i korsningen här. Vänta, tillbaka till start igen. Jo, men där är vi ju. Jag ser nu. Vi är ju där. Midsommarkransen, tror jag. Vi gissar på det. Jag tror att vi är där. Jag vet, Midsommarkransen, det känns inte så fint. Men när man tänker efter, det är för att jag är liksom uppväxt med det namnet. Det är ju kanske fint om man vill. Ja, vi gissar på det där. Ja, vi var där 2 meter. Snyggt.